Hej alla bokklubbsmedlemmar. Ulf Kvensler här. Min första bok Sarek kom ut i fjol och vann Deckarakademins pris för bästa debut. Nu kommer uppföljaren som heter Brandmannen. Det är också en psykologisk thriller, men det är en helt annan historia. Den handlar om Isak, en ung kille som blir kontaktad av sin pappa efter många år. Pappan är döende i cancer och han vill träffa Isak för att reda ut saker. Han vill också testamentera sin stora förmögenhet till Isak. Så Isak och hans flickvän Madde åker för att träffa pappan på hans exklusiva sommarställe på Fårö. Och här blir de snart indragna i ett psykologiskt spel på liv och död, där gränsen mellan verklighet och mardröm suddas ut. Hoppas ni ska gilla den.